Sen sak innan vi startar. Hej och välkomna till min video. Hur fan gör du det där? Hur gör du det där? Välkomna till min video. Nej, hur gör du det? Bra början. Hej och välkomna till Sebastians video. Idag ska vi bygga Minecraft-block. Nice! Nice! Triple kill, banana! What the fuck? Oh! Oh shit! Nico again. It's my God, you shit it out of the other. Jag orkar inte. Matte, du har gjort en 360 som är jättesnyggt. Snyggt. Right side. Oh! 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 Mannen! Vad är klart det? Jag sa ju det! Jag sa ju det, mannen! Jag sa att jag kunde göra en till, jag visste det. Nej, fan. Let's go, let's go. Jag spelar in också. Kolla på mig, nej, jag ska bara kolla på mig. Ja, det är det. Nej. Team one tap. 100% one tap där, va? Fuck off, have you done that? Door open. One main. Oh, men alltså, jag är klar! Jag är klar! Ah!